Jag ser något orange, han går ju och filmar sig själv. Måste vara Johan Lange som gör sin bambuse. Han kanske är på väg till Bagel Street Café. Kanske sitter redan där många förväntningsfulla fans. Ina från Majesty och hennes nya agent. Rasmus från Äkta Fake och Robban med sin gitarr. Och budskapen haglar från Johans slaktkoncept i livesändning och för oss som är där går det ut en mängd av kloka små ord. Bara suga i sig och göra något av. Du får göra jobbet, det måste du förstå. Annars är det nog lika bra att gå. Jag ser något orange, han går ju och filmar sig själv. Jag ser något orange, han går ju och filmar sig själv. Jag ser något orange, han går ju och filmar sig själv.